Ja, vi har mycket att göra den här morgonen. Jajamensan. 7:15 så kommer det bli debatt här i Godmorgon Sverige. Absolut. Då, det är apropå ordförande för Svenskt Näringsliv som inte vill att kvinnor ska kvoteras in i styrelseposter. Samtidigt så röstade Europaparlamentet ett ja till ett krav på minst 40% av kvinnor i börsnoterade bolagens styrelse till 2020. En ständigt kontroversiell och intressant fråga. Peter Eriksson från Miljöpartiet och Ebba Busch Thor som är kristdemokrat, det är de som ska debattera om detta. Mm. Och sen undrar jag lite grann, hur har du det med din mindfulness? Alltså, hur är det för dig att leva i nuet? Du, när jag lever i nuet, det är då jag tittar på en riktigt bra fotbollsmatch. Är det så? Ja, så är det. Annars, ja, det är absolut. Det är alltid så här panikslagen. Blir inte du överengagerad? Ja, fast man är i nuet då liksom. Ja. För att det är nämligen så, jag vet inte, vi måste kolla upp det här med vår gäst, för det är nämligen så att författaren och föreläsaren Claes Hallberg kommer hit strax före 9 och berättar lite grann om ett speciellt sätt på att utöva den här mindfulness och leva i nuet. Han är en jäkligt kul kille också att lyssna på. Sen har vi ett besked som många intresseras för. Det kommer 9:30. Det är Riksbanken som ger ett räntebesked då. Och detta följer vi upp med vår ekonomiska expert Peter Ravet. Men vi ska börja med någonting helt annat. Det är nämligen så att vi ska börja i Sochi. Och det som den svenska artisten Ola gjorde. Precis. Under sitt uppträdande vid prisutdelningen bröt Ola mot arrangörernas regler och tillägnade sin sista låt till de som kämpar för sin kärlek. Ja, den här låten ägnades till de som älskar de som älskar världen runt, sa det. Hans kupp möttes av jubel från publiken och nu är du här i Sverige. Välkommen hit, Ola Svensson. Tack så jättemycket. Hur planerade var din kupp? Det var nog ingen vidare planerad, tror jag. Jag fick frågan i december 2013 om jag ville delta här och sa det självklart som en stor ära att få göra det. Jag kommer dit och spela i princip hela min nya skiva. Men hur kom det sig att de ville ha dig i Ryssland? Jag har jobbat väldigt mycket utomlands just nu de sista 3 åren. Runt om i Europa och även Ryssland och några länder utanför det. Och kände väl att det har gått väldigt bra, bland annat Ryssland helt enkelt. Och därav kom frågan. Och kände att det var en stor ära samtidigt som jag kände att väldigt speciellt. Det var lite tudelat eftersom att det har varit väldigt mycket snack om helt enkelt situationen och anti-gay-lagar och deras mänskliga rättigheter och sådana saker som jag självklart inte står för. Men sen tog jag beslutet att då är det bättre att åka dit och göra min grej av det än att bojkotta det. Och det var det jag försökte göra. Vad var reaktionen när du gjorde det här då? Vad hände sen? Fantastisk skulle jag säga. Det var en stor publik, det var en 10 000 pers där. Och det var jubel och det var folk ifrån i produktionen som jobbade med det här som jag hade lärt känna under dagen som skötte ljud och etc. som kom fram efteråt och visade sin support till vad som hände. Och det var väldigt mäktigt att se. Jag hade en rysk vakt som stod utanför vår lilla husbil som kom fram till oss efter. Och alla visade väldigt tydligt. Det var ett stort ögonblick för mig, absolut. Vad sa arrangörerna till dig då? Det bröt ju ändå. Nej, de var tydliga med innan, liksom, både verbalt och skriftligt, att inte göra någon politisk gärning för detta. Samtidigt så känner jag att homosexualitet, bisexualitet, transsexualitet är för mig kärlek. Och kärlek för mig har jag svårt att sätta ihop med politik. Jag tycker att det är allas rätt att älska den de vill och få göra det öppet. Så de sa ingenting till dig efteråt? De blev inte arga på dig eller något? Inte vad jag har märkt. Men jag märkte att de jag jobbade med, vi fick lite mer bråttom att åka ifrån stället. Vi hade väl egentligen planerat att sitta ner hela bandet och ta en bärs. Liksom. Men
Det blev lite lite mer bråttom där. Lite känslig stämning så att säga. Ja. Mm. Var inte du rädd? Någonting? Alltså grejen är att jag var faktiskt inte det där och då. Jag tror snarare att nu när jag kommit hem och sett uppståndelsen som har blivit och alla reaktioner, att jag inser nog att det var lite större än vad jag kanske förstod där. Samtidigt så ångrar jag ingenting liksom och står upp för det. Ja. Mm. Du hade med dig ett halsband. Precis. Visa här. Med regnbågens färger. Mm. Hade du den på dig hela Precis. Tiden? Hela showen hade jag den. Får du berätta berättelsen bakom den här? Jag fick faktiskt den på en spelning jag gjorde här i Sverige faktiskt för några veckor sedan. Mm. Och när jag packade inför Sochi och jag var runt och gjorde lite andra gig på olika platser innan Sochi också. Så inför den packningen och resan så la jag ner den där. Och ja, det var där det startade på något sätt. Du, Emma Gren Trigaro, hon visade också sin protesterade också genom att måla sina naglar i regnbågens färger vid friidrotten där tidigare. Det blev väldigt stor uppståndelse där. Vad vill du? Vad vill man uppnå för effekt? Konkret effekt med en sån här handling? Nej, jag tror det är att visa sin support liksom. Och visa var man står och visa liksom civilkurage och visa att man står upp för de här minoriteterna som finns. Och det är inte bara i Ryssland utan det är ju över hela världen. Mm. Och den feedbacken som jag har fått på liksom, sociala medier, Facebook, Instagram, Twitter och även mejlledes. Det var blommor utanför min dörr när jag vaknade igår. Har varit helt magisk från diverse länder. I Dubai så får man inte ens... Man får inte kyssas på gatan, man är fängslad liksom. Att du får blommor utanför din dörr, det är ju trevligt för dig. Du bor här i trygga Sverige. Men vad tror du om risken för att när friidrotts-VM, när OS drar förbi, när Ola Svensson har varit där och andra, och när det här är uppmärksammat, vad är risken för att det här sen glöms bort och så är allting som vanligt igen? Ja, absolut. Jag förstår hur det kommer. Samtidigt är lösningen att ingen gör någonting. Mm. Det är i så fall min motreaktion. Vi måste ju också stå upp för dem på något sätt. För de här personerna. Och då ser jag hellre att man gör någonting och står upp för det än att man inte gör någonting alls. Men jag menar, hur viktigt är det att gå vidare även efter stora artistframträdanden och stora OS-evenemang och annat? Att gå vidare? Ja. Absolut. Det är ett ständigt arbete för alla. Liksom. Och det gäller ju att alla försöker påverka liksom, och dra sitt strå till stacken. Liksom. Du skulle göra om det? Absolut. Tack Ola Svensson för att du kom. Tack för att du kom. Ja, tack så mycket. Tack.